hatar min hund med sten. Filmar du då? Då matar jag med sten. Där brukar man en gummibit. Straps. En gummibit. En gummibit. Som en gummiboll kommer jag tillbaka till dig. Nej. Det var inte mina naglar, så tack. Nej! Jo! Men sluta filma. Oj. Close up on straps. I örat. Det är inte liksom att min kamera hängde med. Nej. Tagen! Oj. Den dumma barncykeln. Kommer barnstugan. Kolla. Ta lite barn. Bi. Barn. Som en gummiboll. Det går knappt. Vi kommer springa bakom det där. Man hade ju sin hade pucka. Kom, Finns massa fan barn. inte vid solbränd. Strappi, vad tycker du om barnen? Hatar barnen! Hatar dem! Jenny hatar barnen. Hatar barnen! Där försvinner de. Hatar barnen!